Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med träning och energi. Roumsmaskin, vi tar hand om era fastigheter. Söndag den 13 januari arrangerades de så kallade sponsormatcherna i Karlstads innebandyarena. Då är det gratis för publiken att se matcherna och sponsorer ställer upp med en mindre summa för varje besökare. I år kom det totalt 1235 personer, vilket är en ökning från förra årets arrangemang med drygt 200 personer. Och publiken fick se Karlstad ta emot Iksu i damernas SSL. Ett väldigt bra Iksu som nyligen vann Champions Cup och därmed kan titulera sig världens bästa klubblag. Karlstads herrlag tog emot Åby i en viktig match om poängen inför ett eventuellt kvalspel i Allsvenskan Södra. Här följer nu målen från båda matcherna samt intervjuer med spelare. Och i slutet så analyserar vår expert Alex Bugarski den värmländska innebandyn. Karlstad spelar med fullt lag.
Mixen gör 2-9, mål genom 39 Sofia Johansson och hon assisteras av 26 Emily Wiberman efter tiden 19-11. Vad säger du om den här matchen? Nej, men jag tycker väl ändå att vi går ut och gör en ganska bra första period. Andra blev lite sämre, tappar in lite mer mål. Och tredje, då känns det som att de får tag i oss precis som de vill och vi går ner, tycker jag. Är det svårt att gå in till en sån här match när man vet kanske att de är så mycket bättre? Alltså det är klart, Iksu är ett jättebra lag och det vet vi när vi har sett på tabellen den här säsongen. Men jag känner samtidigt att det gäller att förminska siffror i en sån här match och att man verkligen går ut och visar att man inte har någon respekt utan man kör på ändå. Adina Augustsson, vad säger du om matchen? Nej, men det är ju jättetråkigt att det blir så stora siffror när det är så mycket publik här också. Det är som Amanda säger, första är väl helt okej. Sen, vi tappar. Det gör vi. Det känns som vi... Ja, utifrån publikmässigt, när man sitter bredvid, kan det se ut som att vi ger upp. Och det tycker jag inte riktigt att vi gör så tidigt som kanske det som sitter på SIA och tittar. Det finns en osäkerhet i försvarsspelet som blir när de har så mycket ball och då ser det värre ut än vad vi känner, tror jag. Det här är ju inte en match som vi ska vinna då egentligen och ta några poäng i, men vad säger du annars om säsongen så här långt? Det känns som att där vi ligger i tabellen är inte helt rättvist. Vi förtjänar några fler poäng
Men samtidigt, tur förtjänar man också, så att det gäller på, eller gäller att jobba på nu det sista här och plocka lite mer poäng. Din egen säsong, vad säger du om den? Nej, men det är som laget, det är upp och ner. Jag vill alltid mer, det är sällan man är nöjd liksom. Sen samtidigt har jag haft fotskada som jag har haft med mig in i försäsong, så att det gäller att tålamod där också. Amanda, här då, poängkung i laget här, och du måste vara nöjd med säsongen, din egen säsong. Ja, alltså jag är nöjd på så sätt, men samtidigt så känner jag att jag kan mer och vi vill ju mer med laget såklart. Och hade väl önskat att vi hade plockat lite mer poäng och hade lagt lite bättre i tabellen. Sen den här matchen kanske inte någon ska vinna, sen är det väl Pixbo som är en tuff, men jag spelar bättre på slutet trots allt här, och målsättningen här inför avslutningen? Nej, men det är väl att försöka ta så många poäng som möjligt, och det är ju så, vi får krig väldigt hårt för att ta en poäng nu, så det gäller att vi går ut 110% varje match nu och att vi försöker ta Pixbo nu nästa hemmamatch. Vad säger du Amanda, eller Adina, om möjligheterna här kanske att ta sig till ett slutspel? Nej, men alltså det är ju fortfarande inte omöjligt, så vi blickar ju framåt. Så är det ju. Vi tänker inte lägga oss ner och tycker synd om oss själv för det. Vad är det som är viktigt här då i fortsättningen av säsongen för att ni ska kunna ta en slutspelsplats? Vad ska ni trycka på tycker du? Nej, men det gäller ju som Amanda säger, gå ut 110 varje match. Vi får jobba jävligt hårt för våra poäng. Ja, kanske man tar den roll man får och jobbar extra hårt för laget. Vi utför matchen precis som vi sa innan, tycker jag. Vi sliter arslet av oss, tycker jag. Alltså, vi utgår från vår plan, springer för varandra, täcker skott för varandra och gör allt rätt egentligen.
Och framförallt så fegar vi inte ur i slutet, utan vi fortsätter köra på dem. Dels för att inte ska få ta ut och ta 6-5, för det förlorade vi på förra gången vi mötte dem. Vad säger du annars om säsongen så här långt? Alltså det har gått upp och ner. Vi har inte förlorat massa nyckelspelare och sånt. Så det är massa poäng, både mål, assist och 3 poäng i serien som går bort där. Men vi krigar på och vi är starka som grupp. Din andra säsong här, du är en av de yngre spelarna som man hoppas mycket på. Hur har det känts själv? Den här säsongen har varit lite knackig tycker jag. Första säsongen var väl också lite knackigt. Det tar lite tid att komma in. Men det är väl som det är. Sen har vi haft svårt från grupp också den här säsongen. Så jag tror de flesta har det ganska svårt. Men det går uppåt nu i alla fall tycker jag. När motståndet är lite som det är nu, då får du tid att kliva fram lite. Du gillar det att fylla på. Ja, idag fick jag faktiskt tid att göra det. Springa ifrån dem och vara lite snabbare än dem. Men resten av lagen är ganska duktiga på att jaga i kappen faktiskt och täcka de ytorna, men idag gick det bra. Framtiden här då, vad tänker du? Ja, alltså om 3 år kanske, om vi får behålla alla bra spelare som vi har, så tror jag att vi kan slåss om att gå upp. Så hoppas på det. Framförallt väldigt viktigt med 3 poäng. Jag tycker vi börjar riktigt bra första 15. Sen har vi en liten downperiod och fortsätter den lite in i andra också, men sen tycker jag att jag tar tag i det igen och vinner rättvist. Blir det lite oroligt där när de ändå närmar sig lite grann? Jag menar, ni har tappat en del ledningar tidigare. Ja, men det är klart, det sitter ju där bak någonstans i skallen att nu händer igen. Men idag är vi starka och visar det på plan också. Och framförallt så vinner vi närkamper idag som vi inte gjort tidigare matcher. Så det är viktigt. Vad säger du om säsongen då? Vad är det som har gjort att det har varit lite turbulent? Ja, det har det varit. Framförallt så är det ju föryngringen som har visat sig, tror jag. Och det tar ju tid för ett sånt här lag att växa in i ett allsvenskt spel. Sen har vi haft jobbiga skador också på de lite äldre spelarna, så det bidrar ju också. Lite bättre än så här någonstans i mitten, vad tänker du? Man pratar ju före säsongen, kanske topp 4. Ja, absolut. Men det tycker jag inte vi ska prata om nu, utan det är nog bara att jaga nytt kontrakt och sikta in oss på det. Och sen är det en jättebonus som vi kan lyckas haka på och i alla fall ha hugg på topp 4. Men först och främst att hålla oss kvar i den här serien. Du har ju varit med längst av de som spelar nu och de här yngre killarna och så där. Ser du någonting hos dem där som kan göra att det kanske kan bygget kan bli bättre framöver? Ja, absolut. Väldigt många bra med mycket talang. Det är bara tiden som behövs liksom att växa in i det här. Och få hjälp av oss äldre framförallt, och det är vi som ska visa vägen. Men absolut, de är jätteduktiga. En match i taget som gäller? Absolut. Och Alex Bojarski, Glimt TVs innebandyexpert här, seger idag för Karlstad. Det kändes som motståndet var lagomt. Ja, med tanke på hur det har sett ut här på slutet så var det skönt att få komma tillbaka och möta ett normalt motstånd och veta att här har vi en bra chans att vinna, och de tar verkligen chansen idag. Går ut väldigt supertaggade då tycker jag, Karlstad, och värda vinsten också tycker jag. Så det var väldigt skönt för grabbarna tycker jag. Det är en del yngre killar här som jag tycker ser bra ut. Skager, fina insatser, Jonas Linderback. Ja, nej, men det är skönt att man får se att de här unga killarna också nu får chansen. Vi måste ju som sagt få göra den här nationsväxlingen. Och tittar man idag så tycker jag nog Jonas Linder, som du säger, är jätteduktig. Han har ju varit duktig i många år, en jättetalang som jag tror kommer utvecklas ännu mer. Marcus Skager gör en bra match idag och inte spelat på länge. Kul att de får hoppa in, och Gustav Agnemyr pytsar ju in igen idag också. Så att det är klart att det är kul att se att de här unga killarna levererar. Vad säger du om den här allsvenska serien? Jag skulle väl tycka att det kanske är den sämre på många, många år. På grund av att Varberg som leder genomgår ju också en generationsväxling. Visby har inte kommit upp till det de kanske kan. Sen menar Fagerhult, Malmö med och tampa som fjärdeplatsen, och tycker det är tecken på att serien inte är speciellt bra i år. Det är ju en generationsväxling om vi säger i Karlstad också. Man åkte ur SSL här och det var ju förra säsongen och försökte ta sig tillbaka. Men nu är man ju tvungen att ta fram egna talanger och yngre spelare. Hur ser du på hur man hanterar det? Ja, både si och så skulle jag vilja säga. Stundtal så tycker jag vi försöker spela med dem, men
Stundtals så tycker jag vi inte gör det, för att jag tycker inte om att man går på 2-5 när vi har sagt att vi ska göra en generationsväxling. Då tycker jag man måste plöja på och visa de unga killar att de får göra en dålig match och ändå får spela nästa match också. Så både och skulle jag vilja säga. Det har ju varit lite turbulent återigen i år här, och det kommer in lite äldre spelare, och ska man inte ge de här unga chansen och säga att vi tror på er, vi ska hjälpa er att bli bättre? Jo, med all respekt för både Henrik Nordblad och här Niklas i målet, så det är jätteduktiga innebandyspelare och innebandymålvakter. Men jag tycker nog att vi måste titta lite längre framåt. Kortsiktigt kan det vara jättebra, men långsiktigt inte alls bra. För vi har väldigt, väldigt duktiga killar i vårt Division 2-lag som jag tycker borde få chansen att komma upp och visa upp sig. Även i den här divisionen tycker jag det, men... Inget ont om de här grabbarna som går in. De gör ett jättejobb och krigar för föreningen. Men kortsiktigt bra, långsiktigt inte bra. Nej, men det blir ju som att sätta på ett plåster lite grann. Men man låter det inte läka liksom alla gångerna. Nej, exakt. Och jag tycker att i och med att vi har det. Det har varit det värre om vi inte hade haft killar där nere som är någonting att ha. Men vi har ett fantastiskt bra Division 2-gäng med mycket 0-1, 0-0, 99. Då tycker jag det är dags att börja på ge dem chansen. Kanske få känna på den här hetluften nu när vi ändå har lite gamlingar kvar. För det kommer ändå när de här gamlingarna också är borta. Och då kan vi inte ställa krav att de här ska leverera direkt. Man förstår ju oron naturligtvis att man kan åka ur Allsvenskan. Kanske när man ligger långt ner. Men hur ser du på laget i förhållande här till Allsvenskan? Jag har ju sagt från första början, oavsett om vi hade spelat på våra unga killar eller som de har gjort nu, värvar in äldre, så åker vi inte ur om vi spelar det spelet vi bara kan. Sen gäller det lite stolpe in. De har ju varit lite klantiga här tycker jag i många matcher på slutet. När de har lett matcher och ändå bjudit in lagarna och sen till slut förlorat matcherna. Spelar lite mer smarta, lite orutinerat när de spelar på slutet tycker jag. Det var över 600 på dammatchen, över 700 på herrmatchen. Här innebandyintresset är ju fortfarande stort. Ja, intresset är jättestort. Idag var det lite speciellt också med att det var en sponsormatch då, och jättekul att publiken ställer upp och kommer hit, för föreningen behöver ju alla pengar som de kan få, så att, men visst finns intresset för innebandy i Värmland, det kan ingen ta ifrån dem. Om vi, det klarlägger vi herrarna lite grann, men damerna här då, de på väg, vart nere, kanske lite lägre i tabellen än vad alla hoppas på. Ja, innan vi går in på Karlstad så skulle jag faktiskt med min ödmjukaste ursäkt kunna be om ursäkt till Skoghalls damer, som jag förra gången vi hade reportage här missade helt totalt, så att de är i Allsvenskan. Och vi kan komma tillbaka till dem. Vi kan ta Karlstad här, som jag tycker också då har ett litet för bra lag för att ligga där nere och tampas. Men det börjar brännas nu, i och med att Örnsköldsvik också börjar på vinna matcher, så är det ju fler lag som är indragna i det hela, och jag är lite orolig där faktiskt. De har ett tufft program framför sig nu också, så att jag var lite säkrare fråga om vi pratade att de skulle hänga kvar, men nu är jag lite mer tveksam. Jag hoppas verkligen att de tar sig i kragen och glömmer Riksö, för det den matchen här kan de glömma idag. Det är Riksö är världens bästa genom tiderna damlag, så att nu har vi picks på nästa match. Sen börjar serien igen för oss, och jag tror att Karlstad kommer att kunna plocka lite poäng mot de här lagen och de ska plocka poäng. Skoghall, gammal fin förening där, och lite makeover där med Jonas Kruse in och sådär, och leder Allsvenskan här, och vad tänker du där? Jo, det är ju det jag tänker först och främst. Som jag sa här förut, så är det ju bedrövligt om jag inte kunna komma på det förra gången vi pratade. De har ju gått som en slottemaskin här i Allsvenskan. De har alla vinster utom en förlust, en oavgjord, och de har någonting på gång där ute, och har vi lite tur, Karlstad klarar sig kvar, Skoghall går upp, så har vi ett derby, Värmlandsderby, SSL dam. Vore inte det någonting? Det vore jättekul. Vad säger du om innebandyn totalt sett i Värmland för tillfället då? Ja, jag tycker innebandyn i Värmland blöder väldigt illa. Titta på distrikts-SM, ett fiasko. Både tjejerna och killarna åker ur i gruppspelet. Jag vet inte när det hände sist, att båda åker i gruppspelet. Så att jag tycker innebandyn i Värmland blöder. Vi måste stoppa den här blödningen. Vi måste se till att vi får en struktur på det. Alla lag kan inte satsa, som jag sagt tidigare. Någon förening måste vara loket, och det är, i mina ögon är det Karlstad som ska vara loket, i och med att vi är den största föreningen. Vi behöver ta tag i det, hitta en linje där vi jobbar efter och stå fast för den linjen och hjälpa varandra mycket mer än vad vi gör. Innebandyn, det går ju ibland lite fortare här med ändringar och sådär än vad det gör i kanske en del andra sporter. Jag tänker på det här brandkårsutryckningar som är, om man stoppar in lite gamla spelare, man sparkar lite tränare, och det är lite med mycket snack i innebandy. Ja, det är alltid lätt att sparka en tränare. Det är inte alltid tränarens fel. Sen man får analysera det lite bättre, tycker jag, än bara på att sparka folk hit och dit. Det är inte det handlar om. Och innebandy har gjort det väldigt lätt för sig. Så att,
Det blir lite korpaktigt då om man håller på så där och hoppar från ett lag till ett annat lag när man får sparken. Det blir inget bra. Det ger inga bra signaler ut då, tycker jag. När du ser på till idag här då, vart kommer man att landa, tror du, här i laget? Vad tror du i den här södra allsvenskan? Jag har ju sagt hela tiden, jag tror de kommer att vara 6, 7, 8 till slut. Och jag hoppas verkligen att jag har rätt där och att de fortsätter att bygga på de unga killarna, så tror jag de kommer greja det. Har vi bara tre lag efter Karlstad, så tycker jag då har föreningen lyckats jättebra. Damlaget då, vart tror du det slutar? Jag tror de slutar där de ligger nu. De kommer att ha fyra lag efter sig och det får vi vara nöjda med i år, så får vi bygga för nästa säsong. Och så tror du Skoghall går upp och det kan bli derby nästa år? Jag hoppas det faktiskt. Det vore kul, för Skoghall gör ett jättebra jobb där ute med Kruse i spetsen. Och, nej, det vore väldigt kul att få ett derby i SSL. Det vore fantastiskt. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med träning och energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter.